som gått bort flera ledsna ballader. Jag sjunger för den gamla damen som är ensam och hon längtar efter att få se barnbarnen. Alla väntar, folk är spända. När blir allt som vanligt? Sjukvården kämpar dagligen, flera affärer stängs. Vi drömmer om den dagen då vi får kramas igen. Vart har vi hamnat? Det är en galen tid. Och ibland så känns det som det går. Fast vissa har svårt att mätta sig alls. Vi håller avstånd men träffas ibland. Vilken tur att det tekniska fanns. Du kan se mig, jag finns på någon app. Saknar kunna ge en värmande klapp. Du tar på själen och ler från distans. Men håll ut för det kommer bli tamam. Nu kommer andra vågen och flera dörrar stängs. Vi drömmer om den dagen då vi får dansa igen. Vart har vi hamnat? Det är en galen tid. Mayday, mayday, ring SOS. Vi hoppas vi får en rädd.